Hej! Välkomna till den här YouTube-serien. I det första avsnittet här så tänkte jag att vi skulle gå igenom och titta på den här fastigheten som jag har bakom mig, som vi kommer kalla för DC Torsby. Ni får ursäkta att det är lite mörkt här i början. Det är nämligen så att ljuset har helt och hållet gett upp. Vänder om lite grann. Så där. Massa bråte i form av APC-rack som vi har införskaffat. Det är lika bra att börja där det slutar, eller vad man ska säga. WC. Vill inga konstigheter. Kommunalt avlopp. Och en liten varmvattenberedare. Fullt fungerande. Släcker vi. Så. Direkt när vi kommer in i fastigheten här då, så har vi påfyllnadsutrustningen för bränsle. I det här fallet är det dieselolja vi pratar. Som då försörjer den här skönheten. Som säkerligen många känner igen. Civilförsvarets reservkraftverk som skulle leverera ungefär 25 ampere. Nog om detta, vi tar och beger oss in i fastigheten. Vi befinner oss nu utanför skyddszonen. Vi står här vid skyddsdörr nummer 1 bakom här. Och vilket leder oss in i den första slussdelen. Och det här är alltså tryckvågsslussen. Det här är ett område som består av en dusch. Kallvatten naturligtvis. Tänkt för kemiska stridsmedel. Vi har även luftfilter 1. Vilket är det inkommande luftfiltret utgör också ett tryckvågsskydd. Innan vi går vidare in i nästa slussdel och passerar skyddsdörr 2 så ska vi ta en titt här på bränsletank. Vi pratar en tank på 700 liter dieselolja. Vi har batteripack och likriktare för startbatteriet till reservkraften som vi har där utanför. Om vi passerar skyddsdörr 2 så kommer vi in i gasslussen istället. I det här rummet finns inte speciellt mycket mer än en dusch. Här finns det faktiskt varmvatten. Trevligt. Den sista dörren vi tar oss igenom innan vi är inne i själva fastigheten är gasdörren. Och när vi kliver över tröskeln här så är vi i tryckvågssäkert och gastätt område. Slussarna, korridoren bakom oss kommer vi inte röra överhuvudtaget. De vill vi bevara så som de ser ut idag. När vi kommer in i fastigheten här så har vi först då ett kapprum som vi står i nu. Och sen har vi 2 stycken gamla logement, sovrum. Vi har det första här, ett ganska trångt utrymme med 3 bäddar. Jag dubbelräknar. Det kommer vi troligtvis tömma och bygga någon form av operatörsrum, kopplingsrum kanske. Inte riktigt klar där. Vi går in i det andra rummet som är lite större. Då har vi då även här då en 3-våningsbädd. På andra sidan här så ska det ha stått en likadan. Men av någon anledning finns inte den kvar. Nu står istället mitt värmeelement där och värmer upp lokalen. Högst troligt är att vi kommer flytta sängen från det lilla rummet in hit och återställa det här rummet till originalskick. Och med det så kliver vi in i det gamla orderrummet. Direkt innanför det här rummet så har vi pentryt. Jag ska visa här. Så. Med tillhörande då bord och så vidare. Här har jag ställt en avfuktare. Just nu kopplad för att just strömma åt min belysning. Och få det lite tyst där inne. Det är problem med en sån här lokal med fukt. Den ligger under mark och
Det är svårt att få ut fukten. Så det här är ett jättebra sätt att lösa det på. Vi gör så att vi kliver in i maskinrummet. Där vi har då, vi kan börja direkt här, så bort. Jätteroligt. Torrdass. Övertrycksventiler. Torrdass. Tror inte att jag har använt, har inte kollat. Vill inte kolla. Det här rummet är ju det som kommer inrymma all teknik då, i vårt projekt. Så här kommer vi göra om ganska mycket. Det som är mest nämnvärt här inne av det som existerar idag, det är ju naturligtvis då luftreningsanläggningen med sina aerosolfilter då. Nu har vi en gammal fin Munters luftavfuktare som just nu är nerplockad och ligger hemma i verkstaden. Det är något problem med värmeelementet i den där. Sen ska vi fixa. Vi har vattentank på, jag vet inte vad en sån här ligger på. Det är 1000 liter, 1 kubik vatten. Som just nu är tömd, men den kan man fylla på naturligtvis då. En pryl som vi behöver ta hand om här, det är avloppsgropen. Det här rummet har, det sa man inte till mig när jag köpte det här, men det här rummet har varit översvämmat. Så som avloppet ser ut idag så fungerar det. Toaletten utanför är inte kopplad på det här avloppet, utan den går direkt ut på det kommunala avloppet. Så tanken är att det ska vara gråvatten i den här gropen. Just nu så är det ju naturligtvis genomkopplat så att det går ut i det kommunala avloppet, vilket gör att i fred så funkar det jättebra. Inga jättekonstigheter med elanläggningen. Det är en distribution, den innehåller både 24 volt och högspänning. Vi har logiken för hygrostaterna. Vi har lite strömställare för värme. Vi har omkopplare då för reservkraft. Den manuella växeln mellan nät och reservkraft ska då bytas ut mot en automatisk transfer switch i tanken. Även här har vi en likriktare för 24 volts anläggningen som var tänkt att driva radioapparater, nödbelysning och så vidare och så vidare. Den har ju sitt tillhörande då batteri. Det där batteriet är kört. Det är ungefär 1,5 volt just nu. Så den behöver fixas. Kul! Det sista rummet vi har att titta på, det är själva ordersalen då. Nödutgång, gastät lucka och ett stort rum. Och det är det här rummet som vi ska bygga om till datacenter. Det vi kommer göra här är att vi kommer slå upp en vägg här. Vi kommer höja upp hela golvet. Ungefär 20 cm. Vi kommer riva bort den här mattan och vi kommer måla med någonting som är lite mer lättdammsuget. Som ni säkert märkte så kan det där vara den kortaste timelapsen i historien. Jag blev starkt påmind över att man behöver ha ledigt utrymme på minneskortet för att kunna spela in videon. Jag skyller detta på att jag inte är YouTuber. Jag är inte influencer. Jag är jag vet inte vad jag är, men jag har en bunker. Kolla jättegärna nästa vecka när vi kör nästa avsnitt. Då kommer vi måla golvet. Och vi kommer påbörja datahallsgolvet. Prenumerera jättegärna på den här kanalen. Tills nästa vecka. Tja. Jo. Jag fick ju de här också. Ska se, vi vänder på kameran. Paket från Metal Force. Där vi vill stå på peristolerna för golvet.
ska bli så vi kommer höja golvet ungefär så här mycket.